La Suède. Efter alla omständigheter som vi har haft nu sista tiden så måste vi vända. Eller jag är nöjd. Fan, konstigt. Tror ni aldrig skulle bli där med tredje plats? Nej, men det känns okej, gör det. Jag har hört att Norge var bra, så de är värda det. Vi har haft strul, vi har inte kommit upp i bästa nivån. Så att, nej, men vi gjorde en bra tävling. Att komma trea här idag är ju minst lika bra som komma tvåa när jag kom tvåa. Jag var lite förvånad faktiskt över hur bra det var, alltså så överlag. Så att, ja, jag känner mig rätt nöjd. Stort grattis till segern. Hur känns det här? Nej, det är bra. Det har varit tungt idag. Vi slet lite grann på köttet. Alla är flinke. Så, och om det är Tommy eller om det är USA eller om det är Japan eller, så förtjänar alla att stå på pall egentligen. Ni var ju i princip favorittippade hela vägen och så lyckades ni ta det. Hur har du hanterat den pressen på er, eller hur har ni som team hanterat det? Nej, vi har lagt det presset på Sverige. Det har varit i vårt inbjudningsbit. De hade EM, så det var de som måtte prestere. Det var vår taktik. Var det så? Ja, det är helt sant. Jag känner mig rätt färdig med tävlandet. Liksom. Det känns bra. Det kändes bra redan när vi hade lämnat köttet idag. Bara, yes, nu är det över.